Idag tänkte jag berätta lite grann om min sågspånstoalett. Och som du hör på namnet så har jag sågspån i den. Jag är ute och går med min hink. Jag ska hämta sågspån som jag har fått av bonden alldeles gratis. Går jag och hämtar det här. Sådär. Då har jag hämtat sågspån. Och det går inte alls åt mycket sågspån, för det här hämtade jag förra året och det var väl en 3 säckar till. Så det här räknar jag med att det ska räcka i vinter också. Nu tänkte jag visa er, alltså den här sågspånstoaletten är urinseparerande och i vanliga fall brukar inte vara den. Vi ställer ner den här. De man ser på nätet från USA brukar inte vara urinseparerad. Men jag har valt att ha den urinseparerad eftersom det blir färre tömningar. Det blir färre tömningar. Det är vinsten. För det här luktar ju inte. Som ni ser här kommer urinet ut ner i den här dunken. Vad man skulle kunna ha gjort är att haft ett rör som gick till någon odling och så häller man på rikligt med vatten. Så går det rakt ut i odlingarna istället. För ska det gå ut i odlingarna så ska det ju vara 9 delar vatten och 1 del urin. Men då ska vi gå in och titta på det. Tar vi med oss den här. Här ser den ut. Så brukar jag sågspånen stående sidan om med sleven. Jag har faktiskt byggt så att fläkten går ner i sågspånstoaletten. Alltså ibland har det luktat och jag har inte fattat varför, men jag har nog kommit på nu varför. Och det är, nu ska vi se. Så här ser det ut. Jag var inte orolig, jag har bytt idag. Så här ser det alltså ut. Den här insatsen har jag köpt på Coop Forum. Eller ja, Coop Byggare väl egentligen. Det är till DAS. Och vad som är här då. Ska se om man kan. Jag måste stänga av fläkten. Så. Lyfta upp det här röret. Så. Ja, som ni ser är det här lite hemmabygge. Där uppe har jag faktiskt satt en Coca-Cola-flaska, en PET-flaska. Man tar vad man har. Alltså där var ju, ja, så är det i alla fall. Så här ser det alltså ut om jag tippar den här fram. Man kan faktiskt göra ett lock på det här så att det här är själva locket. Så slipper man göra så som jag gör. Men allt ska första gången för något. Så. Ja. Varför jag fick lite lukt, det var att det här röret som går ut, den gick en liten svacka så här så att urinen blev liggande längst ner. Idag har jag alltså bytt och då har jag lagt gräs i botten. Jag kan lägga lite vad som. Men det är ju gratis och det har blivit efter klippet. Så här fungerar den. Och det luktar inte. Om man gör det rätt. Jag har satt lite ståltråd för att jag lättare ska kunna vinkla den här som jag vill så att det inte blir att det blir stående. Nu vart det så. Ja. Offgrid.se. Så kan ni se hur jag har gjort. Jag har inga mått eller så, men det här är ju inte svårt, man bestämmer själv.
Skulle jag göra en ny sån här så skulle jag göra den lite mer avrundad. Så här, efter toalettstolen. Det är snyggare och blir bättre sittkomfort. Ha det bra!